Kalle Berglund, då var du klar för Grimsta AIK, har skrivit på ett tvåårskontrakt. Hur kommer det sig att du till slut har hamnat i Grimsta AIK? Ja, det tar ju ett par år. Många samtal mellan dig och mig ett par år. Till slut så är det jättekul att spela med kompisar från barndom och även nuvarande. Så, och lillebror är där. Så att, ICB är ruskigt kul och sluta steken. Det är inte guy, men det är nästan till guy. Så att, tillbaka till rötterna. Ja, du, apropå rötterna, du lämnade ju kommunen 2001, om jag inte tänker helt fel, för AIK i elitserien. Och efter det så har det ju blivit en väldigt mycket spel då på högsta nivå. Kan du bara göra en liten kort genomgång av dina senaste 13 år? Många lag, många inskrivningar. Nej, det började väl i AIK två år. Från AIK vidare till Falun. Spelade upp dem i elitserien. Gjorde så i elitserien med Falun. Iväg till Schweiz. Där jag spelade ett och ett halvt år med Basel. Och sen flyttade till Dynamo i Bern. Där jag gjorde två och ett halvt år. Och sen hem. Spelade Katrin Täby. Gjorde en SM-final där. Till Silver. Och sen... var alldeles för kort viloperiod där mellan försäsong och efterfinal, så jag kände att jag inte hade tid och motivation, så att då hoppade jag in i Bollstanäs 2002, ett halvår innan Hammarby ringde. Så hoppade jag på Hammarby tillsammans med Gunne och Tommy bland annat. Ledde på där i ett och ett halvt år tror jag, och sen gjorde jag en sväng i Balrog i Allsvenskan för att sen tillbaka till Täby och göra ett år i Lyckan. Och ja, som alla vet så åkte vi ur förra året. Kaosartat år. Så att man letar väl någonstans lite glädje igen och hoppas hitta det här i Grimsta och till grabbarna som väntar. Ja, apropå Grimsta AIK då. Hur bra koll har du på laget? Liksom så där? Har du följt om någonting de senaste åren? Ja, jag har sett några matcher sådär. Inte det många, men 3-4. Förra året var jag väl någon. Året innan så jag lite fler. Men jag vet ju att Limpan har väl tillsammans med dem framgångsrikt senaste åren. Och även Guinér och ligan där. Så att Togge har väl varit med och tänkt ett kvar kanske. Ja, eller han var ju borta kanske. Nej, han har inte spelat. Nej, inte så bra koll. Men alltså, det är som att komma hem på gatan. Det är ju stort sett samma killar man har växt upp. Så att, det ska väl inte vara något sånt, jag förstår. Utan det känns som lite att komma hem och... ja, även om jag inte har spelat med så många så känner man ju till alla och sådär. Så. Nej, det är, jag har rätt bra koll tycker jag. Vad kan en 31-årig Carl Berglund tillföra då? Ja, vi får se. Men det beror på vad jag får för roll för dig. Jag vill inte riktigt bestämt om jag ska ligga högt över banan och försöka snitta ett par poäng för match. Eller om jag ska ta en liten papparoll i mitten kanske. Spela center och styra upp det så. Vi får se. Där vill man vara längst fram och sänka såklart. Det är väl det man är bäst på, men annars... Ja, jag säger som jag gjorde förra året i Täby. Man är lite halvbra på det mesta. Inga riktiga utsikter, utan... Försök nu senaste åren att byta allt tidigt som möjligt. Och, ja, förhoppningsvis kan man bygga lite rutin också. Det är väl... det är bara jag och Björne som är överträffsträckligt i laget. Så, ja, det... vi får se, men spelfrågan är motivation har jag, så jag vill gärna sätta en grej i snäten. Ja, och planerade du nästa fråga där. Liksom, vad tror du att, vad finns det för möjligheter helt enkelt för det här laget att faktiskt komma topp två som sen innebär då en del snäten? Jag har egentligen alldeles för dålig koll på serien, så jag vet inte riktigt vilka utmanare vi har. Men alltså jag ser, kom det här laget trea förra året och lag som Tumba och Ingeröva har gått upp. Eller Ekerö, Ingeröva eller Ekerö, något av dem.
Bröderna Sävström där, var inte de som gick upp? Nej, de är kvar. De är kvar. Ja, de gick upp, ja. Men vi ska absolut vara med och tampa sig ofta. Och målet som jag hoppas vi sätter tillsammans med tränare och spelare ska vara att spela lite nästa. Så det är väl inga tvivel om det. Om du själv får tycka till lite grann, vilket spelsätt, hur tycker du innebandy själv ska spelas? När är det som roligast tycker du? Och kanske mest framgångsrikt? Det är lite olika där. Skott på F-systemet är ju väldigt framgångsrikt. Får man det sista så är man ju väldigt svårställd som motståndare. När alla fem är svaret, men det är klart att det är roligast att spela traditionella 2-1-2 om man är ringrytter som jag är. Och ligga på lur och kontra och få ha ett stort bollinnehav med mycket offensivt tryck. Då är det som alla roliga. Det där får man basera på vad man har för speciella material och sådär. Och tillsammans med lag och tränare sätta en mål för hur man ska spela. Så att vi får väl gå igenom kille för kille till vad för kvalitet är i laget. Så får vi sätta det därefter. Slutligen då, du har valt tröja nummer 27. Mm. Hur kommer det sig? Ja, 27an fick jag i U19 en gång i tiden. Det är herrans massa år sedan. 2001 är också. Och där tog vi guld efter några samtidiga år. Så att den tog jag väl, hade den i Hammarby, hade den i Valrog. Så att hade den även i sig. Det kändes riktigt naturligt. Jag hade den inte förra året då. Jag hade 37. Men det blev sågat direkt här. Så nej, jag går tillbaka till 27an. Hoppas vi hittar lite glädje i den. Nummer 37 syns ju faktiskt på nya NHL 15. Ja, det är inte bara jag som hade det. Ja, det var därför jag tog det. Bergeron, jag gillar han. Men nej, det var ingen magi i det numret förra året. Tackar så hemskt mycket för pratstunden och hälsar dig välkommen till IGN. Tackar.